Lycka till! Tackar. Halkigt. Ja, vars. Lite grann. Jo. Ja. Det blir bättre till nästa varv. Här är bättre, va? Jag tror det. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Här går det vänster. Höger. Och vänster. Och sen har vi en vinkel höger i vägskäl. Kommer här. Det är bra. Kom igen. Och så kommer en vinkel vänster här uppe. Och här vinklar de ner. Ta det lugnt. Lugnt och fint. Det är bra. Ja, vi har sett. Det är bra. Håll i. Går det höger här. Och vänster. Det är bra, kom igen. Går höger här uppe. Jag vet inte fan, rakt över tror jag det. Det var det inte. Och här har vi en vinkel vänster. Svagt höger. Kommer en höger. Och så svänger du vänster här. Det är bra. Går du vänster. Så svänger du på höger. Sen höger upp. Går över i vänster. Det är bra. Och sen vänster ner. Går över i en höger här nere sen. Kommer här. Går svagt höger bort här. Det är bra. Håll i. Och sen har vi en vinkel vänster. Oj, just. Det är bra. Kom igen. Det är bra.